Den här patchen fick jag idag. Och jag önskade den här jättelänge. Alltså jag är jätteglad för att jag har fått den. Jag älskar den jättemycket. Alltså det går inte att beskriva hur mycket jag älskar den. Den är jättegullig. Och det är en kanin såklart. Och jag älskar kaniner. För de, alltså speciellt ketchupkaniner är så himla söta. Och prickarna är så fina. Och den är lila. Och ja, den är jättefin. Den här fick jag igår. Och jag filmade inte igår. Men den är ganska lika. Men den här fick jag då. Nej, var det igår? Ja, det var igår, herregud. Ja, den fick jag igår. Så, och jag har önskat mig den här så himla länge. Så jag önskade mig den typ i flera år på riktigt. Sen jag såg den första gången i en video så jag önskat mig den jättelänge. Så jag önskat mig den typ, sen jag var typ 8-9 år. Så jag är verkligen, alltså jag är jätteglad att jag fick, att jag har fått den här. Mitt nagellack börjar förresten redan gå bort. Fast jag liksom, jag målar det här för typ en vecka sen och det, alltså ja, en vecka sen, och det började redan gå bort. Jag blir galen, varför gör det så snabbt liksom. Men så jag tänkte bara visa den här för att jag har inte lagt upp en video på så himla länge, eller inte på, det är inte så länge egentligen, men alltså jag sa ju att jag skulle lägga upp varje dag, så det är lite dumt att jag inte gjort idag. Men anledningen till att jag inte gjort idag, det är för att jag helt enkelt inte har haft tid. Alltså jag har redigerat musikvideor jättemycket nu och redigerat musik kan man väl säga. Och det kommer faktiskt upp en musikvideo idag, troligtvis. Det kan komma imorgon, men jag hoppas att jag hinner göra klart idag. För att jag är så, alltså jag är så nära slutet nu. Så det borde komma upp idag. Det är en musikvideo som jag och Vendela gjorde. Eller ja, musikvideo har vi gjort, men jag har sjungit. Och det är Santa Lucia som jag har sjungit. Jag tycker låten är så himla fin. Jag alltid älskar den låten. Och så den finns ut på min YouTube-kanal. Jag vet inte om den har lagt upp. När jag lägger upp den, eller om jag lägger upp den här videon före den, alltså jag vet inte riktigt. Men ni kan kolla på den om ni vill, om den har kommit upp än. Och det, min kanal heter Tuva Sundgren, tror jag. Den kanske heter Tuva S, jag glömmer alltid bort, men jag heter Tuva. Tuva Sundgren. Så sök på Tuva Sundgren på YouTube så hittar ni nog mig ganska lätt. Men man kan typ också söka på Lpist Tuva, jag tror nästan att det kommer upp när man söker. Alltså båda kanalerna kommer upp samtidigt, jag vet inte. Och så om ni vill kan ni prenumerera, för jag vet inte om ni, alla kanske inte vet, så har jag ju en till kanal där jag gör musikvideor, covers och sånt och sjunger. Så det har jag hållit på med och sen ja, har jag typ bara velat ta det lugnt och så helgen var så mysig liksom. Så jag ville inte redigera och så var jag, alltså jag var ju borta hela helgen typ. Så jag har inte hunnit, alltså jag tog aldrig med mig datorn och det var inget internet där vi var. Så ja, det är... Förlåt för att jag blivit väldigt dålig uppdaterad. Eller att jag inte lagt upp varje dag. Men som sagt, jag sa att det kanske inte skulle gå. Jag tänkte i alla fall försöka att lägga upp på lördag. För då har det gått en vecka sedan jag inte la upp, tror jag. Ja, det var, ja, det har det nog. Så då har jag alltså inte lagt upp på en vecka. Så då har jag haft lite en veckas uppehåll kan man väl säga. Så då kan jag ju lägga upp alltså delarna. Då alltså... Ja, det är lite krångligt att förklara, men jag tror ni fattar när jag väl lägger upp det. För det kommer ju vara samma del, bara att det står ett annat nummer. Men ja, så jag tänker då börja då och sen får jag se om jag hinner redigera. För det är, jag har knappt hunnit redigera så mycket och filma in. Jag måste filma klart det där och det är snart jul så jag vill verkligen inte misslyckas med det här nu. Så jag vill inte heller göra er besvikna att det inte kommer upp något. Så jag ska verkligen... För alltså jag ska verkligen försöka jättemycket och kämpa. Men jag vill också ha lite typ lugnt, mysa lite. Alltså när det ändå är juletid. Men jag ska svara på 3 frågor idag eftersom jag inte gjort det på länge. Förresten vet jag inte om jag sa det här. Men jag har ju fått 2 till patchupar än de här. Och de fick jag andra luckor. Men jag har så mycket att säga hela tiden. En av patchuparna fick jag och då gjorde jag en video när jag bakade strösselkakor. Och jag kände att den blev väldigt bra för jag blev väldigt nöjd med den. Men tyvärr så gick den inte lägga upp och det var tydligen för att den hade blockats för att man inte får använda musiken i videon. Alltså musiken i, när jag bakade för att jag alltså musik, inte satt på musik men alltså ni fattar när jag redigerade. Och det är så irriterande så jag har testat lägga upp den 2 gånger men det har inte gått. Men jag tänkte då visa patchupen först också, den jag fick i den luckan då. Jag kommer inte knappt ihåg vilken lucka det var, men lucka 6 tror jag, eller 7 kanske. Ja, jag kollar att jag ska få hämta den. Ja, så här ser patchupen ut då som jag fick. Och den, alltså den, jag blir så himla nöjd med den. Den är jättefin verkligen. Alltså den är jättegullig. Oj, det är bara kaniner här nu. Men jag gillar väldigt mycket ketchupkaniner. Det är nästan min favoritketchup bara. Alltså de jag har så är ketchupkaniner. Men jag måste nästan säga att det här är min favoritketchup av alla på riktigt. Alltså jag älskar den ketchupen. Den är så himla gullig. Gud vad söt. Men i alla fall, nu går vi till frågan. Förlåt att jag pratar så himla mycket. Men frågan ni ska svara på idag är: vilken video är du mest nöjd med?
Och den frågan är bland den svåraste jag har fått. Håller jag på att säga, men det är typ det. För jag kan absolut inte välja. För det är vissa delar i videon som jag är nöjd med. Men jag kan vara väldigt, alltså, nöjd med dem på mig. Eller, alltså, det här är så svårt. Jag tror att jag är mest nöjd med den där som jag och Vendela gjorde. När vi, jag tror den heter Tjuven själ. Det är kanske lite konstigt. Den gjorde jag och Vendela på Petrogosdjuren. Och jag tror att jag är mest nöjd med den bara för att jag tyckte den dagen var så mysig. För det var en så bra period i mitt liv. Och jag mådde ganska, alltså jag mådde väldigt bra den dagen och var så mysigt. Att du, alltså jag och Vendela gick till lekplatsen bara vi två. Och sen gungade vi och vi filmade allting. Alltså det var så himla mysigt och den där dagen. Och sen kom ihåg att vi kom hem och vi kollade på Mello tillsammans. Alltså det var en jättemysig dag. Så jag tror att det är därför som jag är mest nöjd med den filmen. För att jag får minnen. Alltså när jag ser den får jag typ samma känsla som jag hade då. Och jag mådde så bra och alltså jag vill bara typ spola tillbaka tiden till den där dagen. Men det är mer att jag är nöjd med redigeringar. Som den där till exempel, om ni har sett när det börjar brinna i det här huset. Den blev jag väldigt nöjd med för jag har aldrig gjort något liknande förut. I sådär panikgrej, alltså att det börjar brinna så här. Men så den är jag väldigt nöjd med att jag lyckades ganska bra med den. Men det är så svårt. Så jag, alltså jag tror, alltså det är typ mer så här när man filmat det vad man tänker, alltså typ så här. Alltså hur man känner när man filmar, om man till exempel gör en film där man egentligen inte lägger så mycket tid och energi på, så blir det inte alls lika bra och då är det inte så kul att se det efteråt heller. Så det är jättesvårt, men jag skulle nog säga den med Vendela bara för att det är kul när hon är med och att det var så himla kul, alltså att göra den filmen. Men sen har jag fler som jag också är nöjd med, men jag kan inte välja en för det är jättesvårt faktiskt. Och den där bilolyckan, den gillar, den tyckte jag också, den blev jag nöjd med. Och så var det så fint filmat, men ja, väldigt långt svar, förlåt. Nu tar vi nästa fråga. Det är en lite ovanlig fråga kan man säga, och det är hur många tänder du tappat. Och jag måste bara nämna det här om jag inte nämnt innan. Jag har svinsvårt att tappa tänder, jag har säkert tappat minst tänder i hela klassen. Alltså nästan alla min klass har typ tappat alla sina tänder förutom jag. Jag har tappat 14 tänder ska jag gissa på. Jag vet inte, jag är inte helt säker, men jag tror 14 eftersom jag är 14 år. Det är jättekonstigt, men oftast när jag tappar en tand så är det min ålder. Typ så här, förut så hade jag tappat 13 tänder, då var jag 13 år, sen 12. Alltså det är jättekonstigt att bli så, men jag tror jag har tappat 14 faktiskt. Så jag har nog halva kvar att tappa, vilket är jätteirriterande. Det känns typ som att jag kommer tappa alla mina tänder när jag blir typ 18 eller 20 år. Så det är så här, jag vill inte. Och sista frågan för idag, och det är, gillar du lakris? Ni kanske bara vill höra min dialekt bara för det. Alltså om man säger lakris eller lakris, den här frågan är. Men ja, det gör jag. Men jag äter inte det så ofta, men jag gillar det. Så tack för alla frågor ni skickat in, eller kommenterat vad man nu säger. Och tack för att ni kollat på den här videon. Jag lovar att försöka mitt bästa och så att det kommer upp några filmer. Jag ska verkligen försöka, men det är mest för att jag har koncentrerat mig. Alltså jag måste koncentrera mig på en sak. Och då måste jag kämpa för att göra det. Så nu har den här musikvideon typ tagit över halva min filmkarriär, håller jag på att säga. Men tack för att ni kollade. Vi syns igen imorgon och då är det Lucia. Vi syns då. Hej då. Glöm inte att ni jättegärna får kolla på musikvideon.